It's good. We take it. Vi ska inte hänga på rummet hela dagen. Släpp kniven. Du kan skjuta. Det gör ingenting om du träffar. Säg inte. Bara skjut. Tyst, du säger ingenting. Skjut honom och tog ut mig. Bara skjut. Jag vill hålla på med musik. Jag spelar ett band faktiskt. Vi håller faktiskt på att spela in vår första demo nu. Oj, det är ganska stort ändå. Ja, lite. Eller? Ja, eller? Vad heter ni? Ah, The Sound Before Silence. Okej. Okay. Jag vet, det låter rätt så prätt och allt det här. Men det... Nej, jag tycker det är bra. Men alltså, är ni något bra? Nej, eller förlåt. Vill du lyssna på oss? Ja, eller ja, gärna. Det är jag som har skrivit låten. Det är jag som har skrivit. Jag har skrivit låten själv. Vad sa du? Jag har skrivit låten själv. Den här? Ja, precis. Ja, duktig du är. Tack. Hur länge har du spelat? Sen jag var 12 typ. Det är ett tag. Fryser du? Nej, faktiskt inte. Gör du? Lite grann. Vill du? Aha. Ja, nej. Sound before silence. Ja. Jag kan ta en sån. En sån. Är någon speciell sån du vill ha? Nej. Vill du att jag ska rekommendera en kondom? Jag kommer där. Jag kan bara ta den. Han var alltid ute och joggade. Sprang förbi mig så många gånger. Skojade och skrattade. Pratade alltid. Så till slut så var det nästan som att vi kände varandra. Så en dag så tvingade han in mig i en bil. Och sen vaknade upp i källaren. Let you go.